I'm fucking disappointed. Yeah. Aren't you, my darling? Nej men alltså, hallå. Hej förresten. Det är fredag. Jag har precis suttit och jobbat lite. Jag redigerar klart en video som jag måste skicka in för godkänt i ett samarbete. Strunt samma. Det stod att det skulle vara strålande sol idag. Hela dagen. Det är inte. Det är typ regnmån eller lite riktigt grått. Tråkigt jävla lock på himlen bara. Det bara förstörde hela mitt mode. För jag tänkte liksom bara wow wow wow, jag ska fixa och dona idag. Jag blev fett omotiverad nu. Damn god why. Liksom look at this. Nej inte du, för du är så fin. Nej men jag menar, nej. Är hemskt. Jag vet inte riktigt vad som händer. Jag hoppas att solen tittar fram senare under dagen. Det hade varit supermysigt. Ja som sagt. Jag tänkte i alla fall göra en rensarvideo igen. Och jag vet inte riktigt vad jag ska ta mig an idag. Om jag ska ta mig an byrån där och typ rensa underkläder. För jag har fått hem nya underkläder. Och jag har mycket så här, du vet. Vi heter när man har tvättat underkläder så himla många gånger. Att de har tappat färg och de har urtvättade. Jag har väldigt mycket sånt. Och ja men nice att bara rensa ut. Och bara behålla de fina underkläderna tills nya lägenheterna. Kan sen kanske också rensa lite badrumsgrejer, alltså i skåpen liksom så här massa, man gör massa saker där. Så lite så tänker jag, men jag måste ha en påtår på kaffen innan jag orkar ta med en det. Så, coffee, yes. Ja, jag sa att det var fredag va? Mm. Wow! Jag gjorde en iskaffe för att jag är sugen på det. Okej, men vi börjar med att rensa ut underkläder som kan slängas. Vad är det? Glömmedel. En riktigt nice vibrator, tjejer. Nej men det här är faktiskt också helt orimligt, Nigella. Nu rensar vi. Okej, okay, ja, jag behöver som sagt inte ha 40 miljoner grejer så här. Ska bara slänga av. Det här är ju absolut orimliga mängder underkläder. Men typ den här toppen älskar jag. Det är min Calvin Klein sån här då. Den är ju hur underbar som helst. Oj, jag har två såna. Den här behöver tvättas. Jag tvättar den och ser om den... För det är faktiskt nice att ha två. Den här måste tvättas. Vi får se. Den är alldeles orange. Annars får jag slänga den. Här har vi ett superfin BH-topp från Lounge Underwear. Kolla vad fin. Måste bara kolla så att jag har matchande trosor. Här är en vanlig svart BH. Jag älskar den. Happen here in a strange will be. Här har vi en matchande trosorna, men trosorna är typ urtvättade. Men här har vi BH:n. Och jag vet inte. Kanske. De här två matchar. Men den här måste fan tvätta. De här tvättar vi. Oj, oj, oj. Här har vi en sexy body. En liten body. Skitfin. De här gula är alldeles för uttvättade. De är typ... Nej, de här är släng. Den här använder jag aldrig, en ful vit BH. Släng. Här har vi matchande ett par... Ja, de kan vi behålla. Här är en skön bambutopp. Det kan vara skönt att ha. Ja, här har vi ett par as nice så här, lite kalsongtrosor. Älskar dem. Och en matchande topp. Kanon. Här har vi ett rött set. Matchande. Det blir kanon. Då behåller vi. Men jag undrar så här, vart är de gröna trosorna? Va? Här har vi ett gulligt set. VH. Kolla. Cute, cute, cute. With matchy. De här behåller vi. Här har jag en blå och grön BH. Men jag hittar inte trosorna till. Men de kanske är i tvätten. Jag behåller dem så länge. Och här är ett rosa. Det känns ju som att det bör finnas. Come to the tree. Släng, behåll, släng, släng, släng. Det här är så uttvättat. Det går liksom inte.
Här har vi ett matchande från, vad är det här, Hanke Melle va? Ja, det är superfint. Här har vi ett matchande. Men de här är superfula nu ju. Jag vet inte. Det var svårt det var. Jag trodde jag skulle slänga för ett mycket, men jag inser att man vill ju behålla allt. Till matchande. Matchande. Åh, här har vi en asfin body som jag har letat efter. Kolla vad fin. Wow. Den ska vi behålla. Åh oh, nej, jag ser att jag måste ladda kameran. Det är ändå lite kaos här, så jag laddar kameran så fortsätter vi sen. Så, nu har jag laddat kameran, men jag behöver gå en liten lunchpromenad med Sivan och gå lite steg. Ni vet ju att jag har en sån här klocka och räknar steg om dagarna. Det är lite kul. Sen kanske det blir hem, käka lunch och sen rensa lite till. Tacosrester från igår. Så jag tänkte steka upp lite kött. Kanske göra någon liten tacoswrap med diverse av vad jag har. Ja, det blir bra. Okej hörni, ska jag säga att det godaste jag vet är när man har nötfärs. Tar lite rått. Lite rått nötfärs. Så tar man lite salt på. Lite gula. Och sen in i munnen. Det är det godaste jag vet. Det är så farligt gott. When I think about the things it took from me, I know that I am so much better. Så, jag gjorde en lallashafs tacos någonting. Nu var den här väldigt överfylld. Men vi gör det bästa här va. Synd att jag inte hade någon guacamole kvar. Så klockan är 12.44. Så jag sätter lunch. Sen avsluta rensningen. Jag har inte hunnit gått alla mina steg idag. Så jag måste lyckas gå mina steg sen. Så nu har jag ätit lunch. Och det är dags att avrunda den här underkarrisrensningen. Och jag tänkte faktiskt göra så här nu. Jag har en slänghög här på golvet som ska slängas. Och jag tänker att i den här då lägger vi alla matchande som är såhär med ett matchande sätt. Och typ bodys. Nej, det här kan vara med. Nej. Så då sätter vi igång. Här har vi ett matchande underklädes. Här har vi till matchande. Superfält. Och här har vi en sån här doftpåse. Den kan få ligga här. Här har vi ett match. De här två är likadana. De här slänger vi. Ett matchande lägger vi ner. Ett till matchande lägger vi ner. Lägger vi ner. Det här är ju mina nya underkläder. Oh my god, det här kom, de här underkläderna kommer jag visa i en video om någon vecka på för DN Lounge Underwear Haul. Hur fan ska jag få plats med det här då? Det här var ju, hade jag glömt. Resultatet är fortfarande rätt mycket kläder, men förhoppningsvis i min nästa lägenhet så kommer jag ha bättre förvaring så att det kommer inte bli lika ihopklämt. Och här har vi BHR, strumpor, här har vi lite strumpbyxor och här, ja nu la jag de här, men här är lite skärp
Och här är alltså trosor och BH och sånt där matchande. Så, då var det klart. Jag har i alla fall rensat ut lite och strukturerat upp lite mina underkläder. Men jag tror också att allt kommer famna på plats lite mer när jag flyttar. För då kommer det bli ännu mer att man bara, nej men det här kan tas bort igen. Eller lite mer grejer. Och då kommer man kunna strukturera upp från början. Hur ska jag liksom få plats med att hur ska jag lägga allt. Det är ju lite sådär just nu. Men det känns bättre i alla fall. Men det var nog allt från denna rensningsvideo. Jag tänker att nästa gång ska jag rensa. Alltså jag måste ju rensa badrumsskåpen och rensa tröjor och sånt där sen. Vi får se. Men det blir någon annan video i alla fall. Men det var det. Gud vad skönt. Så det var allt för denna video. Så glöm inte att prenumerera, gilla och kommentera. Så ses vi snart igen. Snart. Jag ska bara jobba lite till och sen äntligen ska jag få fredagskväll. Wow! Och helg.